Formulär är allt bra, fantastiska saker. Med hjälp av formulär så kan vi se till att de som besöker vår sida på något sätt kan komma i kontakt med oss. Det kan exempelvis betyda att någon skriver en kommentar på en bloggpost vi har skrivit eller att någon köper en produkt i vår webbshop eller att någon hör av sig och undrar hur mycket det kostar att få taket tvättat på huset. Formulär är en väldigt bra grej och formulär är precis som allt annat jag vill på säga, väldigt genomtänkt och genombyggt i vår webbläsare från start. Jag tänkte vi skulle ta och göra ett litet exempel ganska liknande det som finns i boken med lite formulär men vi kommer att använda en del olika saker som kanske inte står nämnda i boken men jag tycker vi tar och sätter igång. Jag vill ha ett formulär och till att börja med så vill jag ha en liten rubrik. Och information om dig ska det stå längst upp i formuläret. Vi kan hoppa till webbläsaren och titta. Så, information om dig. Strålande! Nu vill jag ha ett formulär så jag skriver taggen form. Kan nämnas det att alla formulär ska ha en action. Action betyder Vem ska ta hand om formulärdatan? Jag fyller i ett formulär och trycker på skicka-knappen. Vilken fil på vilken webbserver ska ta hand om resultatet? Ofta är målet för den här en POP-fil på en webbserver eller en aspnet fil på en webbserver. Någon i alla fall behöver ta hand om formulärdatan som en besökare har fyllt i. Men vi har ingen webbserver och det ska vi vara glada över för då blir det böket plötsligt. Vi suddar bort det där action och bara gör oss ett formulär. Så! Mitt formulär då. Jag vill ha att man ska kunna fylla i förnamn, lösenord, e-post, telefon, information om mig och man ska kunna ladda upp sitt CV också på den här till att börja med. Så jag tänkte vi tar och gör de här grejerna. Varje gång jag skriver någonting i mitt formulär, om jag till exempel ska fylla i förnamn, för att göra det på rätt sätt så behöver jag två stycken saker. Jag behöver en inputruta som är den som tar hand om själva saken som användaren skriver i. Och jag behöver en grej till som är en label för min inputruta. Labeln kan jag använda för att berätta typ en text kopplad till vad det nu är för knapp eller formulär eller vad det är för grej helt enkelt som jag ska göra. Eftersom de är två så brukar jag vilja gruppera dem där. Låt oss säga att vi skriver en div ruta för att gruppera dem med. Jag vill göra en label och min label ska innehålla en text jag skriver vi i små bokstäver så det blir bra. Min label ska innehålla typ för namn. Vill jag att det ska stå i den här labeln. Så. Och eh, därefter så skriver jag själva inputrutan. Se till att stora och små bokstäver stämmer överens. Här så. Här gör jag då själva inputrutan som är den ruta som jag då använder för att eh, se till att hämta in informationen om. Här vill jag då skriva vilken text som vi då ska använda på det här. Så om vi sparar och testar det här än så länge så ser jag vad jag har gjort. Jag har min label som heter förnamn som står där och där har vi själva textrutan där jag kan fylla i saker. För att göra livet lättare för de här två rutorna att veta om att de är kopplade ihop vill jag på min textruta ge ett id. Jag ger idet name på den där rutan och på min label så för att vara noga med att berätta för veckan grej är det här en label? Vi kommer ju att ha flera stycken olika prylar i vår lista. Vi kommer att ha många labels. Varje grej som man ska kunna fylla i blir en label. Så av den anledningen så vill jag berätta. Vem är den här labeln för? Och kopplingen har vi där. På min inputruta så ger jag inputrutan ett ID. Det där idet är samma som jag säger som FOR Label For är lika med och på det sättet så kopplar jag ihop Labeln och den där så att, så att webbläsaren vet vilken Label som hör till vilken så att säga. Vi gör oss ett par till. Jag vill ha en Label For någonting och det jag vill ha är en inputruta. Nu är det flera stycken inputrutor av olika typ som jag ska göra här. Jag tar och eh, kopierar, skriver jag DIR. Jag menar ju naturligtvis DIV på den där. Så där har vi en. Den ser bra ut. Jag kopierar den där några gånger och sen så kan vi se till att fylla i här Label för och här vill jag ha då Password. Man ska kunna fylla i sitt lösenord och Password det ska även vara idet på den här så att jag kan hålla ihop, hålla ihop de här. Lösenord. Lösenord blir den där. Så nästa grej som jag vill ha på min lista är en e-mail. Label for e-mail. Kopiera det där också. Och typen ska vara e-mail och idet får vara e-mail. Vän av ordning undrar ju varför använder jag olika typer och anledningen till att jag använder olika typer är att olika typer kan hjälpa webbklienten, alltså den enhet man besöker med att presentera rätt typ av tangentbord. Om jag till exempel anger att typen är ett telefonnummer så kommer på telefonen att eh, det dyker upp ett fält där jag kan fylla i ett telefonnummer. Om jag säger att typen är e-mail till exempel så kommer då att dyka upp på telefonen eh, ett tangentbord med att-ikonen, tydligt synlig och så vidare. Så att kunna använda de här olika typerna är en bra grej. Type password ska det vara på den där. Om jag använder Type password så kommer den naturligtvis att se till att, eh, att eh, att dölja det jag skriver in helt enkelt. Sådär, e-postadress kort och gott vill vi ha på den där. Nästa grej som man ska kunna fylla i är en telefon. Eller phone som det heter på engelska. Kopierar ordet phone och eh, skriver in telefon. Typen på den här rutan ska vara en tel. Tel heter den där datatypen och idet på den där för våra phone så att vi knyter ihop labeln med den där. Okej nästa grej som vi vill göra är att skapa oss en filuppladdare. Jag ska kunna ladda upp en fil här också. Hur gör man det? Jag visar. Så. Förlåt, före vi tar filen så vill vi ha textfält också. Jag ska kunna skriva in lite text helt enkelt så jag säger att jag vill döpa någonting till en info. Här är det inte input som jag använder utan jag använder en textarea. Och på min textarea så vill jag berätta vilket ID min textarea ska ha. Idet på den här får bli krångligt att skriva. ID är lika med info. för Det var ju info som jag vill använda mig av. Så. Eh. Som vi ser, Input är en datatyp som bara har en starttagg. Men TextArea har dessutom en sluttagg så den får vi inte glömma av att skriva i. Så där om vi nu tittar på vad vi har åstadkommit än så länge så har vi förnamn, Efternamn, eller vi har förnamn, e-post, lösenord och så vidare. Zoomar in lite grann. Där har vi våran textruta och på våran textruta så vill vi ju ha någon form av label. Info om dig kan väl vara vår label. Vi skriver in labeln och testar. Och där kan vår label ut. Om vi nu inte riktigt gillar storleken på den här textrutan, även om man har möjligheten att ändra storlek här. Så om jag vill ändra storleken på textarean så kan jag säga hur många kolumner jag vill att den ska ha. Låt oss säga 10 kolumner och tre stycken rader. Rows är lika med tre. Så nu har jag skrivit in eh, hur många rader och hur många kolumner den här ska vara. Så reloadar vi och då ser vi att jag får in en, två, tre stycken rader med text och eh, tio kolumner bred är den också. Sådär, jag utlovade att vi ska kunna ladda upp någonting också. Jag vill kunna ladda upp ett CV så jag säger Label for CV och eh, texten kan vara Ladda upp CV. Så nu ska vi då skriva någonting som gör att man kan ladda upp CVt. Vilken typ är det? Jo, faktum är att typen är helt enkelt bara file. Och vi kan ge den ett ID också så att vi knyter ihop de här två. Tar bort de här som jag skrev lite extra och sparar och testar det där. Så. Nu kan man då skriva in förnamn, vad man nu heter, lösenord, det döljs, jag kan skriva in en e-postadress. Eftersom jag har ett vanligt tangentbord så syns det inget vidare någon skillnad på det här. Om jag däremot hade haft ett, en mobiltelefon så hade jag fått upp ett annat tangentbord. Jag kan skriva in siffror i form av ett telefonnummer. 070123456. Om jag nu försöker att skriva in bokstäver så kan då webbläsaren tolka det där på lite olika sätt. Webbläsaren kan tolka det som att siffror är det enda som kan fyllas i. Vissa webbläsare kan tolka det som att siffror och en streck kan fyllas i och så vidare. Men hur det här blir beror sig lite grann på vilken webbläsare man använder sig av. Olika webbläsare är helt enkelt olika. Jag kan fylla i lite information om mig själv och jag kan trycka på Browse-knappen för att ladda upp ett CV på den här också på det sättet. Så det där var de vanligaste typerna i alla fall av formulär som vi kan skriva. Men det finns ju några typer till. Vi har ju testat input -rutor än så länge. Tänkte vi kan väl ta och testa lite roligare grejer. Vi kan väl testa oss radioknappar också. På samma sätt så gör jag en div-låda innehållande en label. Och eh, Jag vill nu testa radioknappen så jag skriver radio på den här. Input-typen ska vara radio för jag vill göra en radioknapp, hör och häpna. Så. Tar och lägger den där före förresten. Så. Label Type är lika med Radio for. Vem ska vi göra den här... Eh, där har vi den. Vem ska vi göra den här knappen för? Jo input är en radioknapp. Id på den här radioknappen. Vi kan väl kalla den här ID för till exempel en KID. Och den ska ha ett Value som är 1. Jag ska kunna trycka på den här och då vill jag ha en... Där har vi Label 4, RKID såklart. Och vad ska då stå på den här knappen? Ja, till exempel så kan vi ha att jag kan fylla i att jag är barn, det vill säga under 15 år går gränsen för att vara barn just idag i alla fall. Så det som man kunna fylla i om man är barn eller om man är vuxen så gör vi en liknande och där kallar vi istället idén för Grown. Det här. det här är en av få tillfällen där jag faktiskt använder mig av eh, knappen. Då är man över 15 år. Över eller lika med 15 år. Så där, nu har vi då gjort eh, två stycken. Vi får ha olika values på den så kan vi aldrig veta vilka man har tryckt i. Så där har vi gjort en radioknapp också. Här kan vi då se hur det blev att man kan då välja den eller den och fylla i vilket man ser sig som där. Jag tycker vi har en variant till och den varianten är en Selectruta. Återigen så gör vi oss en label och säger att den här, man ska kunna välja vilket ens favoritvädersträck är. Det är intressant att veta. Direction, det är vi kunna välja. Man vill favorit Favoritväderstreck. Det finns ju fyra stycken att välja på och alla har vi väl någon favorit. Vilken är din till exempel? Så vi vill i den här kunna ha en select ruta. Okej Namnet på min select ruta ska vara Direction. Och ID får också vara Direction. Anledningen till att vi fyller i både namn och ID på de här, även om det egentligen bara den ena som behövs, har väldigt mycket med rutin att göra. Javascript nämligen gillar verkligen om vi har de här sakerna ifyllda. Jag vill ha fyra stycken options, så jag använder m och säger option gånger fyra. Mina olika option kan då vara att jag gillar norr, söder, väst eller east Och så skriver jag väl det där också som text. Norr, söder, väst och öst. Så där, vi tar och sparar den där också. Så hur blir det nu? Om vi tittar i webbläsaren så har vi då en där Den ser ut på det sättet. Där vi kan välja mellan norr, söder, väst och öst. Jättebra. En enda liten typ av input. Typ vill jag dra till med också, nämligen den sista typen som vi normalt sett har i vårt formulär. Längst ner i alla formulär finns det någon form av skicka knapp. En knapp där man kan beställa någonting eller vad man nu vill göra med formuläret. Vi tar och gör oss en button och min button ska ha en text där det står skicka. Skicka ska du stoppa den där och eh, min knapp då, ska, det finns olika typer även på knappar. Till exempel så den här knappen ska då aktivera formuläret och då är typen Submit på den. Jag kan göra knappar som bara är knappar så att säga. Och så kan jag göra knappar av typen Submit som blir lite som en specialknapp som då knyts till ett visst specifikt formulär och genomför den action som vi normalt sett skriver i den första raden av vårt formulär. Så om jag vill kunna skicka iväg informationen så ska typen vara Submit på den där. Vi hoppar tillbaka och tittar och ser mycket riktigt att jag fick en skicka knapp och trycker på skicka knappen bör det inte hända så speciellt många saker eftersom vi inte har någon webbserver som tar emot informationen. Långt och tråkigt exempel om jag får säga det själv men <tryck> nu har vi i alla fall sett lite varianter på olika input rutor och så vidare. Och eh, som sagt, om jag hade haft en eh, mobiltelefon i närheten så hade jag kunnat se lite tydligare hur de olika tangentbordsvarianterna blir beroende på vilken type av inputruta som jag använder mig av. Eh, I boken däremot så finns det lite screenshots på hur olika typer av inputrutor eller inputvarianter, inputtyper kan se ut. Så kika gärna där för lite mer info. Under tiden hoppa på med övningarna och jag tackar för mig. Hej då!